P.D.S. i Jedan. 51. 51. Sredjivanje på Träpstina. Uträtta ärenden. Uträtta ärenden. Khochu och Knisznitsu. Jag vill gå till biblioteket. Jag vill gå till biblioteket. Khochu. Jag vill gå till bokhandeln. Jag vill gå till bokhandeln. Hocu do Jag vill gå till kiosken. Jag vill gå till kiosken. Hocu posuditi knigo. Jag vill låna en bok. Jag vill låna en bok. Hoću kupiti knjigu. Jag vill köpa en bok. Jag vill köpa en bok. Hoću kupiti novine. Jag vill köpa en tidning. Jag vill köpa en tidning. Hoću u knjižnicu da posudim knjigu. Jag vill gå till biblioteket för att låna en bok. Jag vill gå till biblioteket för att låna en bok. Jag vill gå till bokhandeln för att köpa en bok. Jag vill gå till kiosken för att köpa en tidning. Jag vill gå till kiosken för att köpa en tidning. Jag vill gå till Jag vill gå till optiken. optiken. Hoču och supermarket. Jag vill gå till stormarknaden. Jag vill gå till stormarknaden. Hoču kot pekara. Jag vill gå till bageriet. Jag vill gå till bageriet. Hoču kopiti naochale. Jag vill köpa glasögon. Jag vill köpa glasögon. Jag vill köpa frukt och grönsaker. Jag vill köpa frukt och grönsaker. Jag vill köpa småfranska och bröd. Jag vill köpa småfranska och bröd. Jag vill gå till optiken för att köpa glasögon. Jag vill gå till optiken för att köpa glasögon. supermarket i Jag vill åka till stormarknaden för att köpa frukt och grönsaker. Jag vill åka till stormarknaden för att köpa frukt och grönsaker. pekara da kupim Jag vill gå till bageriet för att köpa småfranska och bröd. Jag vill gå till bageriet för att köpa småfranska och bröd.